Året är 1939. Tyskland går in i Polen och det som ska utvecklas till andra världskriget har tagit sin början. Krigsutbrottet får riksdagen att klubba det beslut som flottan föreslagit redan året innan. Att marinen ska byta ut sin ubåtsflotta och låta bygga den första helt svenskkonstruerade ubåtsserien. Kontraktet går till Kockums i Malmö och Örlogsvarvet i Karlskrona. Två år senare börjar ubåtarna sjösättas. U3 är den tredje ubåten i serien och idag ligger den här på Malmö museer. När den ligger så här på land är det svårt att föreställa sig att den är nästan omöjlig att upptäcka när den befinner sig under vatten. Och skrovet avslöjar inte heller så mycket om vilken fantastisk maskin det är. Man kan se att skrovet är helsvetsat. Det var den första ubåtsserien i världen som inte använde nitar och konstruktionen innebar att den här ubåten kunde gå ända ner till 100 meters djup, vilket var världsrekord på 1940-talet. Man kan se periskopet och den höga snorkelmasten som lades till på 1950-talet. Man kan se de 48 mikrofonerna, eller hydrofonerna som det heter när det handlar om att ta upp ljud under vatten, som användes för att identifiera andra fartyg. Och man kan se bottenluckorna som öppnades när ubåten skulle dyka. Det tog 18 sekunder för U3 att fylla tankarna. Det tog 20 sekunder för U3 att komma under ytan. Och om allt gick som det skulle låg U3 efter en halv minut och svävade vågrätt under vattnet. Idag kan du gå runt och titta inne i U3. Det är som att kliva in i en annan värld och kanske också i en annan tid. Med rattar, spakar och reglage. För de flesta kan den här världen verka obegriplig, men egentligen är det tvärtom. Till skillnad från i vår digitala tid så var det här en maskin som helt och hållet styrdes manuellt av människor. Varje liten del du ser har en funktion och för den som lär sig hur maskinen fungerar så går allting att förstå. Det finns en dieselmotor i maskinrummet som används när ubåten kör i övervattensläge och som måste köras för att ladda batteriet som används i undervattensläge. Det finns reglage för att släppa in vatten och en hel vägg med ventiler till tryckluftsbehållare som till exempel används till att blåsa ut vatten, fylla torpeder och öppna ventiler. Och det finns människor som har tydliga ansvar för alla funktioner. Det här är Hasse Karlsson. Han arbetade på U3 på 60-talet. På museet har han under många år guidat på ubåten. Han brukar berätta om hur han mönstrade på och blev hänvisad den här kojplatsen i främre delen av båten. Precis som de flesta andra delade Hasse koj eftersom han jobbade i 4 timmars pass och turades om att sova. Bredvid kojen fick Hasse sitt skåp. Här skulle alla hans personliga tillhörigheter få plats, liksom de mätinstrument och de ritningar han använde när han arbetade.
Hasse var elektriker och det innebär bland annat att han skötte det 52 ton tunga blybatteriet. Som Hasse brukar säga att han tog hand om precis som en bebis. Varje dag matade han alla battericellerna med ström. Han gav dem destillerat vatten att dricka och han såg till att hålla dem rena. Det gäller att vara försiktig med batteriet. När batteriet laddas utvecklade syre och vätgas, knallgas, som leds bort genom ett avancerat fläktsystem. En av de andra ubåtarna i serien, U4, råkade ut för en batteriexplosion 1949. Och vid det tillfället omkom 4 personer. Kan du tänka dig att tillbringa 2 veckor inne i det här trånga utrymmet tillsammans med 25 andra personer? Det är bara 14 mm plåt som skiljer dig från havet utanför. Där ute är det 4 grader året runt och inne i ubåten har temperaturen gått ner till 5 grader efter ett par timmar i undervattensläge. Luftfuktigheten är enorm. Det droppar från taket och du spänner upp segelduk ovanför kojen när du går och lägger dig. Ni är mer än 20 man som måste dela på en toalett. Och om du inte vet precis hur du ska bete dig där inne åker det du levererat inte ut i havet utan det sprutar ut i toalettutrymmet istället. Det finns en instruktion som inte bara förklarar vad du ska göra utan också hur hela det avancerade spolningssystemet fungerar. Maten är god och den tillagas här i det 1 kvadratmeter stora köket. Maten är viktig för att mannarna ska hålla stämningen uppe i det trånga utrymmet. I ubåten försöker man utnyttja varenda kvadratcentimeter på bästa sätt. Knäckebrödet förvaras på toaletten. Och när kocken saknar en arbetsyta hjälper besättningen honom att bygga en bänk som går att fälla ner från taket, precis bredvid det lilla köket. U-serien byggdes för att patrullera kusten och var det sista hindret innan kustartilleriet tog över. Men U-3 är aldrig med i någon direkt konflikt. Efter andra världskriget ska det dröja till 1968 när Sovjet går in i Tjeckoslovakien som ubåtarna kallas ut i beredskap. Men ubåten är alltid stridsberedd. Och varje år avfyrar U3 ett 100-tal torpeder utan sprängladdning för att besättningen ska öva sig. När de fyrats av flyter de upp till ytan och ubåten kör efter för att bärga torpederna. Torpederna är kolossala bjässar, 7 meter långa, 0,5 meter tjocka och varje torped väger 1,5 ton. Det är 8 man på båten som har kompetensen att lägga torpeden på plats. De rullar ut den på den här skenan, sätter ett band runt den och vevar sedan upp den med hjälp av ett spel. Sen handlar det om att komma rätt i kurs, för torpederna kan bara fyras av rakt fram. Och det är nu de 48 hydrofonerna i ubåtens skrov kommer till användning. Hör du? Ljudet i vattnet tas upp av hydrofonerna. Och inne i den trånga hytten sitter 2 hydrofonister med sitt tränade öra och lyssnar. Och hydrofonisten kan höra att propellern har 3 blad och
går med 120 varv i minuten. Hydrofonisterna kan med stor precision avgöra varifrån ljudet kommer och de avlägger sina rapporter genom de här talrören. Mitt i båten finns fyra man som arbetar med passare, transportör och räknesticka och en genomskinlig plexiglasskiva för att beräkna avståndet och rita ut hur målet rör sig. Uppe i tornet står fartygschefen som leder striden, förste styrman som sköter navigationen och skeppsnummer 3 som hjälper chefen med periskopobservationerna. Chefen tittar i periskopet och ger direktiv om hur ubåten ska styras. Om djupläget behöver ändras handlar det om att ta in eller släppa ut lagom mycket vatten. Ut 50, ropar uppbördsstyrman. Till slut är ubåten i rätt läge, rakt fram, inom en kilometers avstånd från sitt mål. Och då trycker chefen på den här knappen för att fyra av. Att styra en ubåt handlar om att reglera vatten. Ju mer vatten ubåten tar in, desto snabbare sjunker den. Om den har för lite vatten stiger den mot ytan. Det gäller att ubåten har jämvikt för att den ska ligga rätt i vattnet. I februari månad år 1954 ligger U3 öster om Gotland. Det är en kall vinter och ubåten ligger i snorkelläge. Med snorkeln kan man köra dieselmotorn och ladda batteriet också i undervattensläge. Snorkeln består av två rör. Ett som släpper ut avgaser och ett som tar in luft. I snorkelns huvud sitter en kula, stor som en fotboll, som flottör. Den styr en klaffventil som ska täppa till lufthålet när ubåten dyker. Men nu har kulan frusit fast. Vattnet börjar forsa in i ubåten. Och eftersom en av besättningsmännen missat att stänga den inre klaffventilen så börjar maskinrummet fyllas med vatten. Ubåten sjunker, kommer i obalans och tippar bakåt. Man lyckas inte blåsa upp ubåten med tryckluft, så chefen beordrar intag bottenläge för att få ett stabilt utgångsläge. Nu ligger ubåten på havsbotten. Det är vatten i maskinrummet och motorn startar inte. I köket har en lingonburk farit i golvet och lingonen har kloggat igen länspumpens sugventil. Så när man försöker pumpa ut vattnet går det inte. Det är såna här situationer personalen är tränad för. Genom att veta hur ubåten fungerar kan man improvisera sig fram. Det är nu det gäller att ingen drabbas av panik. Man rensar den så kallade muddboxen på lingon och några sidor från en pocketbok som åkt med i fallet. Det tar tid, men efter en halvtimme har man lyckats pumpa ut 3 ton vatten. Under tiden har man med en handpump flyttat runt vattnet i ubåten så att den hamnar i jämvikt. Nu bestämmer man att försöka blåsa upp ubåten med den vanliga tryckluften. Den här gången fungerar det. Ubåten stiger till ytan. Det är riktigt dåligt väder där uppe. Det blåser rejält. Men även om dieselmotorn inte fungerar går det att ta sig i lä med hjälp av batteridrift. Efter 4 timmars arbete med att få ut vattnet som åkt in i dieselmotorn lyckas man starta och ta sig in mot land. I mer än 20 år tjänstgör U3 utanför den svenska kusten och detta är den enda incidenten under de åren.
Även om Hasse bara jobbar där ett år så är det ett år han aldrig glömmer. Sen läser han på marinens tekniska skola, blir underofficer och arbetar resten av sin karriär med konstruktionen och byggnationen av de ubåtar som blir efterföljarna till U3. U3 kommer aldrig att segla igen. Den ligger tryggt på land utanför Malmö museer. Där kan vem som helst idag uppleva känslan av att vara inne i ett så här trångt utrymme. Och med vår fantasi kan vi föreställa oss hur det skulle vara att arbeta där. Dag och natt, 2 veckor i sträck, djupt, djupt nere i havsmörkret.